Jag heter Åsa Helgesson och jobbar som drifttekniker på Kraftvärmeverket. Här producerar vi värme och varmvatten till våra fjärrvärmekunder i Tranås. Som drifttekniker jobbar jag med underhåll av anläggningen och att köra pannorna. En bra dag på jobbet är när allting flyter på som det ska. Och det bästa med mitt jobb är att det är väldigt varierande och att man får göra lite av varje. Ingen dag är den andra lik.